God kväll, Ljusdal! Det där var ganska lågt tycker jag. Men vill jag ha ett litet jubel, en liten applåd, för vi är på cup igen. God kväll, Ljusdal! Mäktigt! Varmt välkomna till XT-cupen 2021. Han som står här heter Jonas Söderlund och är en av projektledarna för XT-cupen. Jag ska inte pladdra så mycket, men jag tänkte att vi ska göra ett litet test. Vi har nämligen släppt en liten låt här innan i början. För att marknadsföra lite grann. Jag vet att många här ute har tränat på texten. Den går något i stil med "Cupen kommer hem". Vi ska prova en klassisk hejaramsa här nu. Vi ska säga "Cupen". Då ropar jag "Cupen" och så svarar ni "Cupen". Sen ropar jag "Kommer" och då svarar ni "Kommer". Och sen "Hem" och då svarar ni "Hem". Vi provar en gång och jag räknar till tre, så vi säger "Cupen" först. 1, 2, 3, "Cupen". "Kommer". "Hem". Det var bra. Ska vi prova en gång till och säga alltihopa efter mig? Jag säger "Cupen kommer hem", ni svarar "Cupen kommer hem". Pedagogiskt och bra. Jag räknar igen och så räknar in mig själv då. Så det blir alltså 1, 2, 3. "Cupen kommer hem". "Cupen kommer hem". Nu får vi stanna där innan det blir sektliknande. Vi lyssnar på låten och så sjunger vi med nu. Ta ifrån tårna. Kom igen nu! Sitta lite uppvärmd sådär, eller hur? Kan vi få en liten applåd till oss själva? Bra jobbat! Det är ju så här att XT-cupen är otroligt mycket tradition. Men det är också ett tillfälle där vi kan skapa många nya minnen. Jag vill verkligen påtala hur bra jag är att se alla här nu fast det är becksvart. Vi är här tillsammans igen. Vi har kämpat igenom en pandemi utan någon typ av sammanhang att träffas i. Nu är vi här tillsammans. Vi ska blicka framåt, skapa nya minnen. Men det är också viktigt att minnas. Det här är till alla som kanske inte längre finns med oss. Som kanske inte är här nu. Som kanske finns någon annanstans. Nu minns vi tillsammans. Och här vill jag också att ni sjunger med. Kom igen, Ljusdal! Hej, Ljusdal! Är ni här? Hej! Äntligen! Är vi här igen på isen för att fira och för att ha roligt med XT-cupen. Ni ska veta det att det är mer än 45 år sedan den första cupen ordnades här när Ljusdal spelade bandy dag och natt. Och det var vi först med i hela landet. Det är jätteroligt att vi kan träffas igen och det kommer att ske under stort ansvar för vi är fortfarande i en pandemi. Och här är vi nu för att ha roligt och för att ta hand om varandra på bästa sätt. Jag vill hälsa besökande lag hjärtligt välkomna till Ljusdal. Det är Kamper från Finland, Stabäck från Norge, Hammarby från Stockholm, Bollnäs, vår egen granne, Team Sweden och såklart Ljusdals bandylag. Hjärtligt välkomna! Och med de orden så hoppas jag att vi får en jättefin minnesvärd
helg här i Ljusdal. Och med det så vill jag säga att XT-cupen 2021 är invigd! Jubel. Nu så kör vi ungarna på isen!